studion för det. Jag kallar, hur blir det? Kommer HV ut och riva i från början? Hoppas det. Vi får bara börja från ruta 1. Börja åka skridskor direkt. Det finns inget annat att göra. Jag tyckte om Kenta svar på hur de resonerar i HV-laget. Ja, jag förstår ju Kenta att han har ju säkert sagt till sina killar att det var två jämna matcher och allting. Och det har ju varit målmässigt sett. Men spelmässigt sett så har det ju faktiskt inte det, för att Linköping har varit det klart bättre laget. De två första, det är inte mycket att snacka om. Men det positiva på HV-sidan är att man har kapaciteten i det laget att vara så mycket bättre, så att därför så kanske man inte ska vara så orolig, utan det gäller bara att försöka komma upp till det man kan, göra det så bra som möjligt, och att varje spelare drar sitt strå till stacken. Man kan liksom inte åka och titta på någon annan nu och vänta på att han ska göra det, utan alla måste vilja och våga bli den här hjälten och killen, som den här go-to-guy, som man säger, att ta rygg på mig, gubbar, det är jag, följ mig, jag lovar, jag ska göra det bästa jag kan, så kan ni hänga på mig. Men det är väl att 22 eller 23 man måste göra det. Var helt övertygad om att fredag kväll och SM-final hockey är en kombination som man åtminstone i Linköping gillar. Det har tryckt upp en atmosfär här i arenan som inte är vanligt förekommande. Och här har ni omedelbart 1-0 för Mikael Håkansson och LHC. Efter 17 sekunder, mina damer och herrar. 17 sekunder. Kolla på Kenta. Nu är det pressat på det. Kanske är nästan det de behöver i HV också. Det kanske inte var fel, vem vet. Kanske var riktigt, riktigt bra för HV71 detta, att det hände 17 sekunder. Men nu måste de verkligen vakna till. Nu finns det liksom inget att spara på här. Weinhandel med skottet och Håkansson med vad som blir returen. Efter 17 sekunders spel via HV-backens ben och Liv är skyld dessutom av Tony Mortensson. Det är tufft för Liv. Håkansson gör sitt femte mål. Han gjorde mål i förra finalen här i Linköping. Det andra finalmålet blir det för Håkansson. Per Ledin är framme och det blir omedelbart omhändertagande av Ledin utav Johan Fransson. Sen kommer Björn Melin och hjälper till där. Ledin, nu är Ledins hjälm avplockad. Och vi kommer nog få en dubbelutvisning, kan vi tro. Ja, Melin åker in och är ilsken på Johan Fransson och det fortsätter kramas en del där inne. Bra gjort av båda lagen. Jag måste säga det. Jag tycker det här är jättebra. Det här är slutspelshockey. Och det är egentligen inget fel i detta. Alla de som är motståndare till valdynamishockey kommer att bli förbannade när jag säger det. Men det här är jättebra för matchens skull. Jättebra. Varför är det så bra? Nej, men det är bra. Killarna måste ju få utlopp. På något sätt måste du få utlopp för dina känslor. Och du vet att det gör inte så ont det där. Det är mer en tuppfäktning. Och ena laget går in på mål och visar att vi vill vara starkast här framför, och det andra laget säger att nej, ni är inte starkare, vi är bättre, vi är framför eget mål än vad ni är framför vårat. Och så står man upp för varandra sen. Ledin gör ju inte något fel när han åker in i målgården. Han åkte ju aldrig på målvakten. Nej då, det är helt riktigt, men sen förstår de andra som blir irriterade. Han har inte det att göra, så väck med han bara från Linköpings sida. Det är inget fel i det heller. Marcus Winneborg till matchsekretariatet. Jag hoppas Winneborg gör rätt nu och tar bara 2 minuter max på de här gubbarna. Alltså max, det är det han kan få, va? 2+2 roughing, båda kvittning, spel 5-5. Det där tycker jag är fel. Jag fattar inte varför han ska ta 2+2. Ta 2 minuter. Så det är bra. 2+2 på Johan Fransson i Linköping för roughing. Detta efter 32 sekunder och samma straff för Per Ledin i HV71. Och det som sägs om kvittning innebär alltså att vi fortsätter spela 5-5 bland ut och spelarna. Och på det sättet blir den där situationen ganska snabbt bortglömd. Han tog fram papper och penna. Han var beredd på mer där, tror jag, Winneborg. Ja, jag vet inte vad han... Nästa Linköpingsformation att ställa till för HV är den tredje. Niklas Persson och Mattias Karlsson och dessutom Fredrik Envall. Nummer 33 i Linköping som har uppvaktats före matchen. Han är nämligen den mesta Linköpingsspelaren genom alla tider. Han gör sin 511:e matchen för LHC i den här matchen. SM-final nummer 3. HV71 här för Mikko Lohman, som ni vet i Linköping förra säsongen.
slarvigt av David Petrasek. Här är Mikko Loma, jagad av Niklas Persson som vi träffade i korridoren just före matchen. Björn Melin som var inblandad i det lilla bråket alldeles nyss. Petrasek, det där är ingen offside, trodde jag, men det var någon som hann åka offside. Och så smäller det lite mellan Majeski och Petrasek också, men det lugnar snabbt ner sig när linjemännen kommer in emellan. Han är så pass stor också, den här killen Majeski, så det är inte gärna att man åker fram och gruvar för länge. Nej, men jag tycker att här finns det en anledning just till att åka på den här killen varje gång. De har ett par killar som är riktigt stora där bak. Du har hon, givetvis Majeski, sen har du Melichar, en stor Fernholm med stort. De där behöver en tackling varje gång också från HV-spelare i Amazon. Det är inte alldeles lätt att dra dem på 100 kilo en hel match om du får en tackling varje byte. Fernholm väger över 100. Det gör Majeski också. Ja, Melichar kan inte vara långt ifrån heller. Nej, han är 97 så det fattas lite. Ja, men med utrustning tänker jag då. Så blir det en hundring. Då kommer han precis över. Ja. Matchupptakten. Och 1-0 för Linköping som har 2-0 i matchserien som ni vet. Det kan inte på något sätt säkras som SM-tecken här ikväll. Men det är stämning åt det hållet ska ni veta. Och uppdragen utav fredagskvällspubliken här i Östergötland. Tim Eriksson med den där mottagningen, det var bra gjort. Det är bra gjort, men det är inte bra gjort av HV. Han är alldeles ensam där, Tim Eriksson. Kalle Gunnarsson, förstyrning. En viktig räddning för Stefan Lid. Titta här, det kommer mera. Där är Tim Ståhl framför målet. Passningen kom från 19, Patrik Zackrisson som avgjorde matchen senast. Ståhl igen. Uppfattad av Jari Kauppila. Mera Linköping, vilken inledning av hemmalaget. Tim Ståhl. Som spelade fram till avgörandet i Jönköping i förrgår. Det är inte de som avgjort för första matchen också. Man gjorde 3 mål där. Det var killar som de funderar inte så mycket när de spelar. De spelar på ren intuition och inspiration och benen går på dem. Och då stämmer oftast allting. Då hinner man med hemåt också när man åker mycket skridskor. Så att de gör sällan några misstag defensivt. Håkansson öppnar för Mattias Weinhandel. Han möter Daniel Grillfors. Det är fortfarande Weinhandel. Melichar finns på kort avstånd för att hjälpa till. Men Weinhandel fortsätter ju mot Grillfors. Får han hjälpa Tony Mårtensson också framför målet Håkansson. Erik Johansson stöter undan. Det är fjärde formationen för HV som har jobbigt. Weinhandel mot domaren först och främst. Ingen utvisning. Mårtensson får se Johan Åkerman i HV 71 göra så här. Johansson förlänger ner, byter i båda lagen. Det var en sak faktiskt sist också i Jönköping det här som vi såg nu. Man kommer ut i pucken eller med pucken ur egen zon. Har vi utvisning. HV 71 kommer få Martin Törnberg utvisad för den här förseelsen. Slag med klubban, det är slashing. Men man blir tillbaka till så länge i egen zon i HV att man, när man kommer väl kommer ur egen zon, då åker man och byter direkt. Man får aldrig något tryck i anfall. Och sen kommer de ju tillbaks, Linköpingsspelarna, på samma sätt. Så att det gäller ju att ha de här krafterna också och få ner pucken väldigt, väldigt djupt i Linköpings zon alltid. Målskytten i matchen så här långt, Mikael Håkansson, hans femte slutspelsmål. Nummer ett överläge för hemmalaget som alltså dessutom leder matchen. Petrasek, ingen vidare undanspelning. Tim Ståhl. För Patrik Blomdahl. Så det är Joakim Eriksson som jagar Jonas Ljungland för Linköping. Det blir Eriksson men väl till Blomdahl. 3 HV-spelare ute vid sargen nu, Ljungland. Petrasek först, med hjälp av Mikko Loma och sargen. Och statistiken i för respektive numerära över- och underlägen här. Det är mycket bra i boxplay som det heter, med en eller två man mindre puls. Lance Ward får inte kontroll över pucken. Kalle Gunnarsson. Nu är det rätt formation. Med Håkansson i den positionen, Jonas Ljungland. Weinhandel finns i den vänstra teckningscirkeln, där är han. Mattias Weinhandel, han gillar det där. Viktigt att för HV71 att Stefan Liv är med på Weinhandels avslut. Ja, det gäller för HV här och man tar bort närmsta backen och Weinhandel. Håkansson gör inte så mycket väsen av sig mer än att han är inne och stör målvakten. Du kanske inte behöver fundera jättemycket på pass till Håkansson att han glider upp i skottsektorn alla gånger. Det har ett öga givetvis, men för det mesta han parkerar framför Liv. Så att de två farligaste spelarna här, det är alltså Mårtensson när han har pucken, eller förlåt, Weinhandel när han har pucken, eller backen uppe vid hans kant.
Daniel Fernholm som är linkade av ett tag i den förra SM-finalen i förrgår. Det sägs att han har en fotskada. Det är en gnistrande färg i normala fall heller Fernholm, men det tycks gå ganska bra. Weinhandel. Det är Håkansson som håller emot med Petrasek. Den där pucken studsar och lever ett litet eget liv ett tag. Där är Mattias Karlsson. Håkansson är framför buren. Weinhandel där nu. Och Petrasek. Tony Mårtensson i den där backpositionen. Listigt skott. Karlsson på returen. En gång till Karlsson. Och Mikko Loma försöker blockera pucken när den hamnar på buren. HV71 är fulltaligt när Martin Törnberg kommer in på isen igen. Där får han pucken dessutom. Och det är omgående HV71-möjlighet. Törnberg är pigg, han har ju suttit utvisad. Rastislav Stanje på returen Fernholm. Och Majeski inhoppandes från avbytarbåset, men bytet var korrekt. Den andra Linköpingsspelaren hade hunnit lämna. Alltid. Andra laget reagerar alltid när de där spelarna kommer in. Man tror att det är en för mycket på isen. Den svår. Johan Davidsson får kontroll på pucken. Till slut. Majeski. De är snälla. Lundahl är bortplockad ute vid Sarin av Grillfors och här är Länsvård. Och Johan Davidsson. Får de precis som de vill här igen med burskydd hela tiden från H71 sida. Så är de med fem man här. Linköping. Publiken vill ha utvisning mot Länsvård efter en situation i neutral zon. Men vi spelar vidare Majeski. Den där stoppas av Grillfors. Martin Törnberg möter Josef Melichan. Pang. Fredrik Envall. HV nu ivrigare i offensiv zon. Envall är ganska hårt ansatt ett tag av Jukka Voutilainen. Jag tycker man, det ser nästan HV ut som man är chockad varje gång man får en tackling från Linköping. Och så tittar man på domaren, den måste vara ute i sin start. Men sluta fundera på det så mycket utan åk skridskor istället och ta före ner i hörnet. Andreas Jämtin. Niklas Persson har läst den där situationen. Kunde ha blivit en kontring, men Majeski kände att den där hinner aldrig. Åk och bytt istället. Flygande byten i båda lagen. Junland för Kim Ståhl. Den här kedjan är spännande varje gång ner på isen känns det som. Patrik Zachrisson, Kim Ståhl och Tim Eriksson. Varsitt mål i den första finalen här. Och senast avgjorde alltså den här killen 19, Patrik Zachrisson. Nu möter han Jari Kaupin. Tim Eriksson. Och så är det Zachrisson igen. Viktigt nu att hålla uppe tempo för båda lagen, därför att slutar HV åka så kommer en utvisning säkerligen. Titta här, Jonas Junland. Johan Åkerman. Vi spelar vidare i en mycket intensiv första period i SM-final 3. Tim Eriksson. Weinhandel. Nu har han många vitpjällar emot sig. Men nu måste någon kliva på där. Kan inte släppa in honom. Alltså. Mikko Loma stängde. David Petrasek på puck. Mårtensson. Mårtensson får Mikko Loma emot sig. Så Loma klubbar nu händerna på Mårtensson. Spelet går vidare. Fernholm lyckas hålla kvar den där pucken första gången, men sen kan Andreas Falk med hjälp av Erik Johansson få en HV-möjlighet. Nej, annars Stanja får rädda utan att egentligen se pucken. Det blir farligare det där än man någon egentligen på förhand trodde. Titta här, vilken fart han har. Det är Patrik Blomdahl för Linköping, men han är bortmarkerad. Blir räddad, blir pååkt efteråt. Blomdahl kommer åka ut. Men det kommer hända mer i den här situationen om inte linjemännen kommer emellan. Falk är upprörd, Grillfors är upprörd. Domarens arm i luften som ni ser är mot Patrik Blomdahl för att han kör på Stefan Lind. Nummer ett överläge väntar för HV71. Vi har nere vid rinken, jag tror precis vid HV-båset. Ja, ni vet vem. Varsågod, Thomas. Ja, det här boxplay som HV fick ganska tidigt i matchen behöver inte vara speciellt negativt. Ofta gör det att man måste höja koncentrationen, man måste vara med på tårna och förhoppningsvis kan man ta med sig det vidare in i matchen. En annan sak som jag står här och funderar på är att HV har nu i två matcher försökt lägga ner pucken på Linköping i diagonaltörn. Har på så sätt inte fått fast Linköping, fått något tryck. Jag förstår inte varför man inte använder samma hörn
och lägga pucken. Det blir mycket jobbigare för backen att vända sig om och åka efter pucken. Bra, Thomas. Det var skönt att få lite medhåll av det. Ja, precis det vi snackade om innan match. Man lägger i fel hörn där det inte finns någon folk. Ja. Det är okej att lägga diagonalt, men då måste du ha någon som kommer bort bortre kanten. Och det här måste vara någon slags plan du har innan så att alla vet och alla är på samma sida den här boken man spelar om. Men det är man inte i HV just nu. 8 minuter och 36 sekunder in i den första perioden så har Linköping tappat Patrik Blomdahl 2 minuter för en slashing mot målvakten Stefan Liv i HV. Därmed får HV 71 chans i numerärt överläge. Och då är förstås Davidsson på isen. Och lika självklart Johan Åkerman. Första formationen alltså med Davidsson, Törnberg, Voutilainen, backare Johan Åkerman och David Petrasek. Den sistnämnda har gjort 3 mål i slutspelet, samtliga i den här spelformen 5-4. Törnberg. En tuff tackling i ryggen av Ivan Majewski. Den godkänns. Bra gjort att Törnberg resas upp där. Och Törnberg åker och skäller på Winneborg som vinkar undan honom precis utanför bild. Törnberg var snabbt uppe efter smällen i ryggen. Ja. Och nu åker, och nu är Winneborg het ska ni veta, mot Martin Törnberg. Där ser ni själva. Ja, men han vänder, Törnberg vänder ryggen till det, vad ska han göra? Va? Vänder du ryggen till det, då får du vara beredd på att ta en tackling, så är det bara. Och det är ingen diskussion om vad Winneborg pratar om här. Här är situationen. Vad gör han? Står med ryggen till, där vänder han ryggen till. Han står med axeln emot och precis när Majewski kommer och vänder han ryggen till. Det är en grej som forwards kan sätta i system det där också. Men vänder du ryggen till, då får du vara beredd på att åka på den kyss. Så är det bara. Winneborg 4 meter därifrån med frisikt. Ja, bra då. Blomdahl sitter sedan tidigare och det ska han göra i dryga minuten ytterligare. Där är Per Ledin. Jan Erdina, jag tror inte jag sett honom vid pucken hittills. Björn Melin för HV. Och Mikko Lohman. Nu är samtliga presenterade i numerärt överlägen. Också Pasi Kuistola för pucken. Lohman. Till vänster finns Björn Melin. Passningen är knapp. Melin upphunnen. Ledin vinner tillbaka för Loma. Där borta är Pustola framför buren med Jan Erdina. Men pucken är ju någon helt annanstans. Jag är återigen väldigt förvånad att man spelar Pojstola på högerbacksposition. Han har varit så oerhört effektiv på vänsterbacken. Han står duktig och smyga ner på bortre stolpen. När man bygger spelet på den sidan, Davidsson längst ut på kanten i vänsterhörn som vi ser i bild just nu. Tempostarkt har det varit i Linköping så här långt, halvvägs in i den första perioden. Hemmalaget tog ledningen efter bara 17 sekunders spel. Men det är numerärt överläge i en stund ytterligare för HV. Pojstola, de fortsätter med samma manskap som senast. Erdina. Här är Erdina igen. Skicklig på liten yta. Mikko Lohma för pass i Pojstola. Här är han i sin högerbacksposition. Lohma. Eriksson läste det där gott, men passningen var ju såklart dålig. Och Eriksson valde bara lugnt och stilla för pucken bort från farligt område istället för att attackera. Mikko Lohma, ja, och där kommer Per Ledin. Björn Melin mot målskytten Håkansson. Linköping är fullt manskap. Jan Erdina. Skottet är från Mikko Lohma och kontringen kommer nästan för en 2-mot-1 situation. Men det blir farligt för HV71 istället. Pucken balanserade på blålinjen. Ja, den är äldre ute. Det är helt riktigt den för linjemannen. Johan Fransson via Sargen lyfter pucken över planket. Per Ledin och Fransson har varit i närkan. Och domaren Winneborg går in däremellan för att hålla eventuellt heta känslor någorlunda i styr. Men ni ser själva på blicken där från Fransson att han har synpunkter. Ja, jag förstår det. Det är tufft. Ledin vrider ner honom med vänster där och det är det där. Vänsterarmen kommer här. Där. Ja, det var inte bara en knuff. Nej, det var en nyper till han på axeln och det... Men det är en final vi spelar, Lasse, eller hur? Visst måste du se lite känsligt, du måste se... Visst är det så? Det är trots allt hockey vi spelar, det måste få vara lite knuffkontakt. Och en sån bedömningsnivå från domaren uppskattar ju spelarna. Ja, självklart. Det är ingen utav dem som gnäller på det. Bättre från HV nu ett tag i samband med och just nu efter utvisningen för Linköping. Gymland. Ingen icing. Därför att Grillfors är först jagad av Tony Mårtensson, Andreas Jämtin. Snyggt gjort av Håkansson.
Den blir lätt rappad av Johan Lindström via Mårtensson nu att jaga på. Ner mot Stefan Liv. Weinhandel och Jentin i den här kampen. Som Håkansson hjälper till också. Mot Grillfors. Håkansson har fallit en kort stund. Där är Weinhandel och han spelar inte igen. Via Håkansson nu för Mårtensson. En lustig lyftning från Tony Mårtensson. Lång, lång passning från Lance Ward. Nu Johan Åkerman och första formationen då. Undrar om man skulle ta sätta upp Lance Ward från forward i några byten och lägga in puckarna djupt och låta honom smälla på lite så att de kommer igång i Jönköpingsgänget. Sätt in Per Gustafsson backen och så spelar Lance Ward som forward. Här kommer Poistola som forward nästan och returen från Stanley. Var då någonstans? Han har räddat den returen från Erik Johansson. Det var en back som fick nu forwardsläge. Pass i Poistola med första skottet nämligen. Ja, lite problem Stanley med de här puckarna in mål. Det är inga jättehårda skott och det är lätt lagom höjd på dem. Vi ser de tar i benskylden och runt byxtrakten på honom. Han har väldiga problem med dem där. Ja, det har han. Och hur nära är det på returen då? Ja, det är riktigt nära. Den pucken kan ju nästan lika gärna via benskyddet när han vill ligga med det trilla in faktiskt. Stanja som hade centimeter på sin sida i förra matchen också. I en videogranskning. Av Outilainen och pass i Poistola. Johan Davidsson. Det är samma grej varenda gång. Att man tar sån tid på sig när man har... Davidsson får den här möjligheten. Och nu är det 1-1. Johan Davidsson finner precis den luckan som pass i Poistola nyss sökte bakom Rastislav Stanja. Och då är HV 71 i fatt i matchen. Lite slump. Ja, det är... rent slarv i Linköp. Man har full kontroll på pucken. De slarvar i uppspelet och då blir det så här. De är för bra HV i för sig för att göra så här. Men man gör det så bra innan Linköp. Man är tätt med hela vägen hem. Innan den här situationen hade man pucken. Man lägger upp den till Våtalainen som flippar in den och Davidsson snappar upp den. Vad säger du om Stanjas målvaktsarbete? Nej, den har väl haft lite bekymmer för det där, men det är... Han har inte haft sådär vansinnigt mycket att göra, så jag vet inte. Han känns lite halvt ringrostig, tycker jag. Routilainen får passningspoängen, vilket innebär att han går upp på 14 totalt i poängligan i slutspelet. Han får efter Mårtensson. Och Johan Davidsson gjorde målet. Hans fjärde i slutspelet. Dock första i finalserien för Johan Davidsson. Lagkaptenen i HV71. I och med att de inte har så mycket målproduktion från de andra kedjorna så behövs det fler från hans klubba. Och även den här mannen. Det var hela trion gör. Han är i linjen och där bakom Törnberg. Efter en ganska avvaktande finalmatch i förrgår i Linköping, förlåt, i Jönköping, så har vi fått bättre fart i kväll. Pelledin får inte pucken annat än till Jonas Jönland. Och det där är en bra rätt. Blomdahl där på returen. Och gräver. Ännu mer grävande nu från Patrik Blomdahl. Joakim Eriksson inspelet. Pelledin för den här spelvändningen. Lägg upp den rätt. Ledin och Majeski får en situation sig i sinsemellan och det kommer att bli en dubbelutvisning och det höll på att bli en ny smäll de två emellan innan en linjeman faktiskt gick in och tacklade Majeski. Thomas finns med oss. Ja, här nere vid rinken så känner man ändå att man har kommit ganska långt i slutspelet. Man är inne i match 3. Spelarna är lite sådär inte oengagerade, men de sitter ner och vilar i båsen, de tar det lugnt, de reagerar inte så himla mycket på de situationerna, små slagsmål eller annat som händer ute på isen. Man orkar helt enkelt inte, man vill passa på att vila, lägga fokus på nästa bit och försöka vara så mycket koncentrerad som det går.
här två hörarna får vila sig ett tag ytterligare. Den här är Per Ledin som får två minuter för roughing. Och dessutom är det Ivan Majewski som utvisas två minuter för slash. En dubbelutvisning alltså, och då innebär det att det kommer att bli spel 4-4. Jag lägger mig ner den i fel arm så lätt för Linköping att vända upp igen. Ledin sitter då totalt 6 minuter i den första perioden. Och det är precis vad som återstår av densamma. När Johan Davidsson gör så här. Han har gjort ett mål redan. Företagsamt. Mycket gott. Av Johan Davidsson. Som alldeles nyss kvitterade till 1-1 och som vågar utmana. Gör försvarsspelaren rätt eller fel? Ja, nej. Han är ju, i och för sig, man ska ju ta kropp. Han ska ju inte få komma till skott där, kan man säga. Men samtidigt, Davidsson är mycket duktig hockeyspelare. Så kan du bara hålla honom till utsidan när det inte låter honom få den klara, härliga målchansen som han vill ha. Så gör man ett bra jobb som back. Och det tycker jag han gör det, Kalle Gunnarsson. Grillfors har skjutit jämt till försöket på returen. Med lika. Den står på lite jobbigt ett tag. Kansan jagas av Jari Kauppila. Får hjälp här utav Josef Melisha och sin backkollega. Grillfors når honom inte riktigt. Kim Ståhl där borta. Bra Kim Ståhl, titta som han öppnar för Fransson. Men Erik Johansson hinner med. Och vinner närkampen också. Och pucken för HV71. Nu gäller det att gå till anfallet. När man har en back nere som Linköping hade där, va? Johan Fransson låg på knä bakom förlängda mållinjen i Jönköping eller i HV-zon. Då måste man gå till anfall direkt, för att då har man chansen. Då har man en forward som spelar back, och det är inte riktigt vad man vill ha. Det är sig själv, va? Eller hur? Vänja Mattias Karlsson, strax är vi 5-5 nu, för att vara helt exakt, när det är Erik Johansson som möter många blåklädda. Per Ledin. Rättvänt kommer en kontring, det blir en, ja det blir egentligen 3-3 situationen, det är över. Det är Niklas Persson som får möjligheten i alla fall. Bort tacklad Andreas Falk. Nico Loma, här är bra fart, Per Ledin, Loma går på kassen. Och Stanja får problem där nere igen på sin högersida. Och Ledin dundrar in i situationen tillsammans med Kalle Gunnarsson och Rastislav Stanja. Ledin är på hugget idag, så det är helt klart. Det är trångt efter den situationen. Mera HV71 nu än vad fallet var i de första 7-8-9 minuterna. Mycket. Men det var det på grund av mycket på grund av den här mannen 97, tycker jag, som drog igång mycket av HV:s intensitet. Stanja har lite problem med dem där. Ja, just på klubbsidan kan man väl säga. Inte så mycket på plockansidan, utan mer på klubbsidan. Nu har rätt Ledin här också. Kalle Gunnarsson, nummer 6 back. Jag måste vara beredd på det där och försöka trycka ut honom. Han kan inte få för sig både sig själv och backen i målvakt. Det måste skydda sin målvakt bättre på det här sättet. Ville Vahalakti, som ju ersätter Thomas Orovi, som alltså är borta resten av säsongen, var den som jagade för Linköping i den där situationen. Tappar han handsken. Det kan göra ont till Björn Melin. David Petrasek. Mikko Loma. Erdina möter Johan Fransson. Gundahl petar loss den för Joakim Eriksson. Här är backen Mellifan. En ny situation där Levin föll mot Johan Fransson. Långt spel för Linköping. Vi är mitt inne i byten för båda lagen. Pass i Poistola. Davidsson rakt in i dyn.
Man har tydligen bestämt sig att man ska jobba sig in om de här fem Linköpingsspelarna varje gång. Man ger dem chansen att ställa upp hela tiden, Lasse. Man vänder hem, man är uppe vid blålinjen här, då dröger man ett droppa så vänder hem och låter dem komma samlade som försvar. Att det är klart, är man envis och trägen vinner, eller vad heter det? Vad vill du se istället? Jag vill ju se en snabb vändning så de inte hinner ställa upp det här, men det är klart jag har tjatat att den är tre matcher nu, så kanske jobbet lyssnar på mig. Finns uppenbarligen några som inte lyssnar alls i alla fall. Jag tänker lite på HV. Weinhandel. Åkensson jagar mot Johan Åkerman. Rokelainen vinner tillbaka. Längre och djupare ner i egen zon, så där kan man inte kolla. Rokelainen igen. Där öppnar spel för Martin Törnberg. Och när han väljer plocksidan på Stanja så slutar det sådär. Det är klart att skulle de slå ett sånt där, vi ser vad som händer när de slår ett sånt där långt öppnande pass också här, då är det inte någon, han har liksom ingen hjälp där, Törnberg heller. För att det är ju fyra stycken andra spelare som förväntar sig att man ska bygga upp spelet bakifrån hela tiden, och det enda han har att göra är att dra iväg ett skott där, annars blir han av med pucken, så att han är ju helt rätt. Lance Ward ger sig iväg. Kalle Ille ser honom höger upp i planen också. Även om det var tillfälligt. David Fredriksson och Kalle Gunnarsson, det hålls åt båda hållen. Kommer Victor Hansen och hjälper till där också för HV71. Falk lyckas få upp pucken för Grillfors. Han går det igen. Och det är farligt. Stanje har inte riktigt kontroll i den situationen. Och sen stänger Gunnarsson till runt Stanje efteråt, så Falk aldrig kom dit. Nej, men han är inne där i alla fall, Falk. Och det får man igen en eloge för. Han vill in och visa sig. Och det är bara blotta närvaron ibland kan få motståndare börja tänka lite att nu kommer den kille snart, och nu nästa gång kanske de inte är så försiktiga där. Den Lance Ward, det där är SM-final eller SM-final eller ej, så är det en knuff från Lance Ward mot ryggslutet. Men Marcus Winnerborg, huvuddomaren i matchen, har kontroll. Ja, det har han väl. Det ska han. Han har varit Sveriges bästa domare innan matchen, så jag får hoppas att han löser detta. Utsedd utav spelarna. Det är den finaste utmärkelsen en domare kan få. Vi gratulerar Marcus Winnerborg förstås. Fredrik Enwall pååkt utav David Petrasek. Kampen går vidare när Jari Kaukila möter Enwall, de 2-33-orna. Johan Fransson. Niklas Persson som går åka efter den där själv. Nicke Lohmar före. Så han är upphunden av Enwall och Persson, och de två vinner pucken för Linköping i alla fall kort steg. Andreas Jensin stör för Linköping. Vi försöker ställa till det för dem i alla fall. Snabbt igångsatta liv här i Åkerman. Slutminuten av den första perioden. Ville Vahalakti vinner pucken. Har med sig Joakim Eriksson. Där är han. Han får göra det där på egen hand. Och liv stänger ju ordentligt. Och domaren har blåst av. Trots att pucken inte var blockerad. Och då var han alldeles för het i den situationen, Marcus Winnerborg. Domdahl är fortfarande het och irriterad. Det är ju egentligen de två spelare, de två vi ser här nu. 97 vit, 84 blå. Det är de som har varit inne på målerna, eller på så här framför mål och irriterat mest gånger. Det är de som har kört över målvakten några gånger. Det var HVs bättre i den första perioden. Intensitetsmässigt. Absolut. Det är inget snack om deras klart bästa period i finalspelet så här långt. Även om jag fortfarande måste säga att de ska vända spelet lite snabbare, för då har de absolut mycket större chans. Junland får igenom den där pucken och Liv lyckas skapa frisut för sig. Så det är Åkerman och Blomdahl som grinar lite.
Titta här, här ligger Davidsson upp. Ja. Nära att Davidsson får ett rent friläge. Och så vänder åt andra hållet. Ville Wallach är det här. Och Stefan Lid räddar den situationen också. Och så blir det lite irriterat en kort stund. En bra spelare. Mycket bra spelare till HV. Det är för en att Poistela har minne teckningen. Poistela får den direkt på bra. Du vet precis vad han ska göra. Går runt mål, lägger en passning till Åkerman som lägger en jättekanonpassning upp till bort för blå till Törnberg som redan har stuckit. Så att snabba uppspel är medicinen mot ett samhälle, mot Linköping som är så bra när de kommer samlade hemåt. Det där gillade du att se. Ja, men jag tycker det är så fantastiskt bra för att jag hoppas att de inser vad de måste göra för att det ska lyckas i de här fem Linköpingsspelare och försvara sig mot det är, eller anfalla mot det är inte lätt alltså. Martin Törnberg kommer in i affären 3-2. Situation Davidsson. Stanja räddar igen. Törnberg där på returen. Voutilainen försöker. Pucken lever. Han är ju här hos Törnberg. Faller ett par gånger. Inga utvisningar i den situationen. Enstaka sekunder kvar av första tredjedelen. Hinner möjligtvis Mårtensson med ett avslut. Det var kanske det lättaste för Lid i den här finalserien. En avvaktande utvisning också som är signalerad. Och någon spelare kommer att bli utvisad för en slashing. Jag tror att det är en HV-spelare som kommer att åka ut, vilket innebär att det blir numerärt överläge för Linköping i början av den nästa perioden. 1-0 efter den första. Det är Mikael Håkansson som har gjort 2 minuter slashing. Matchens enda mål för Linköping. Kvitteringen svarade Johan Davidsson för och 1-1 står. Tack så mycket Björn. Ja, vad säger du Kalle? Har Linköping släppt till för mycket som han var inne på, Janne? Tycker inte de har släppt till så mycket, utan det är i så fall HV som har gjort de här snabbare vändningarna som vi har pratat om. Att det måste de göra. Du hinner aldrig samla ihop dig. Om man vänder spelet väldigt fort så hinner du inte hem med 4-5 man hela tiden. Utan då blir det 3-3 och kanske någon enstaka gång 3-2. Så att större eloge till HV än att säga att Linköping har varit dåliga tycker jag. Det är statistiken för Stefan Liv. Den här kvällen. Lid som var 4 i elitseriens grundserie förresten. Det här är viktigt. Pass i Poistola har visat sig ut av Marcus Winnerborg. Poistola fick 2 minuter för slashing. Och det var en avvaktande utvisning som verkställdes i med slutsignalen av den första perioden. Så det är alltså numerärt överläge för Linköping direkt i inledningen av den här andra. Det tog 17 sekunder i den första för hemmalaget att ta led. Fernholm. Och så Mattias Weinhandel jagad utav Oka Voutilainen. Respektive lags främste målskytt. Tommy Mårtensson. Då är Mikko Loma först. Och där är Voutilainen. Mikko Loma. Det blir Fernholm givetvis. Linehandel. Ja. Avslut via någon klubba eller någonting förbi Stefan Lid. Mattias Karlsson, nummer 22 i Linköping som är in framför mål där. Och irriterar. Full fart. Mikael Håkansson. Håkansson hinner inte pucken första gången. Passningen var lite för brant. Loma väldigt fel väg bakom buren. Davidsson mot Karlsson. Då faller Davidsson över pucken och då är Mikael Håkansson där och slår. Loma tyckte att det var onödigt. Och det är en ny avvaktande utvisning och det är Håkansson som kommer åka. Jag vet inte riktigt hur det där... För att han slår mot Johan Davidsson när han ligger på pucken. Johan Davidsson ligger ju med handen på pucken, va? Så att, men det är... livsfarligt att stå här och uttala sig när man inte kan regelboken, vet du. Vi tar för givet att han dömer rätt. Ja, pucken är under handsken på Davidsson i det där läget. Och då är den inte spelbar och då kommer Håkansson och slår. Ja. Och är pucken inte spelbar så slår han på spelare. Samtidigt så tyckte jag nog att Davidsson använde handsken för att dra åt sig pucken. Ja. Och det får man inte göra. Ja, bara. Ja. Håkansson ut och vi spelar 4-4 istället. Lite
synpunkter på det där också, Håkansson. Fransson höll på att tacklas av Melin som mer tacklade sig själv till slut. Lundahl borttryckt av Jan Erdina. Daniel Grillfors, 4-4 spel fortfarande. En god stund till. Melin, hyfsad fart. Bra initiativ, titta på Björn Melin. Två gånger om dessutom. Stanja räddar. Det är så där man är van att se Melin. Det är så man måste göra för att vara effektiv alltså, helt klart. Riktigt nära. Han fick returen också Björn Melin, men Rastislav Stanjas målvaktsspel var bra. Jari Kaupila. Nu kommer HV-spelarna allt tränare. Lurigt avslut av Kaupila. Lite problem för Stanja möjligen. Jämtin håller i Melichar för att göra det. Ja, men det är så här Linköping har spelat på HVs backar hela tiden i de föregående matcherna. Och nu är rollen omvänd helt plötsligt. Nu är det Linköpings backar som står still och sover med pucken när man får den. Pustola är med igen. Det är 5-4 spel från HV 71 i och med det. 40 sekunder kvar i den spelformen. Petrasek här. Jag hoppas högt upp. Det var faktiskt Mikko Luoma som puckförare. Där är han igen. Martin Törnberg får jaga efter. Det är mot Johan Fransson. Den här kampen står. Törnberg vinner. Johan Davidsson. Var det Volt i line? Det var länge sedan vi såg honom sända iväg. Något skarpt. Där har vi honom. Davidsson och Volt i line. Trottland. Åkerman. Han har en bösa. Här kommer Jukka Voret i line. Frisikt för Rastislav Stanja. Bara 5 sekunder kvar. Innan det här överläget för... Mycket bra spelat uppe på blålinjen, men om vi får se detta, vi ska se Melin här först när han går runt, så gör det riktigt, riktigt bra. Och så returen också, som Rastislav Stanja räddar. Och här har ni Andreas Jämtin. Ja, ser det Melichar åker och såsar med pucken. Det är, man kan tycka vad man vill om det är fasthållning, så jag tycker inte det. Det är riktigt bra forechecking. Bra gjort av Jämtin. Måste vi få vara där och irritera lite igen. Men det är riktigt bra på power där också. Man får till ett bra skott från Waterlinen, men måste skymma Stanja där. Man killarna är framför mål, men de är 2 meter vid sidan om honom. Man ser den där pucken hela vägen. Fullt manskap i båda lagen nere nu. Men Per Ledin får iväg ett bra skott. Stanja är med. Och Linköpings tur. Relativt öppen ishockey en stund. Mattias Weinhandel. Loma vinner pucken. Titta där, bra passning. Den öppnar mycket för Björn Melin. Melin får göra det här på egen hand. Björn Melin. Jonas Ljungland. Han behöver hjälp där också. Får hjälp också av Majeski. Håkansson använder sargen för Tony Mårtensson. Då är Weinhandel inte långt borta. Där nämligen. Mårtensson igen och så sätter Kalle Gunnarsson fart och så går det mot Håkansson, men Liv läser situationen och vi får en ny utvisning. Den drabbar HV 71 och det väntar nummer 1 överläge för Linköping. Hos oss nu, Thomas. Ja, när Björn Melin bröt igenom så föranleddes det av ett otroligt dåligt byte av Linköpings forwards. Och det är kanske en detalj som man inte alltid tänker på, så när man sitter och tittar på ishockey, att byten i andra perioden är oerhört viktigt, att man gör dem på rätt sätt när man har en möjlighet att byta. I det här fallet så gick Linköpings forward på tok och bytte i fel läge. Där har ni situationen när Andreas Falk gör sig skyldig till interference, det vill säga han plockar bort Mattias Weinhandel när den inte är puckförare, även om det kanske inte var den tuffaste situationen i matchen. Att döma ditt kroppsspråk här, Kalle, så tycker du inte att det är utvisning. Det får vi inte hoppas att det var den tuffa situationen i matchen, för då är Ville ute. Kalle, gestikulerade ska ni veta med armarna och tyckte inte att det där var så mycket att blåsa för. Nummer 1 överläge för Linköping är det i upptakten av den andra perioden. Två mål i matchen, men inget i spelform när det har varit decimerat manskap på andra sidan. Svårt för Linköping att nita fast pucken i offensiv zon. Fransson. Det som är grejen här bara är att det är väldigt, väldigt mycket speltid för en sån kille som Johan Davidsson i Jönköping, höll säga, i HV71. Alltså det är, han spelar 5-5, spelar varje powerplay, spelar varje boxplay. Han börjar alltid 4-5-spelet, vilket betyder att han kanske kommer in 2 gånger i detta. Han hinner byta en gång och sen in igen. Så att han sliter mycket ont
utan att egentligen åstadkomma så mycket offensivt, och en kille kanske som du behöver när det väl hettar till sen och du måste göra några mål. Frågan när man har så mycket juice kvar i kroppen då att han klarar av det. Han var på isen 25 minuter i den förra matchen, Johan Davidsson. 25 minuter för en back är inte så mycket, alltså det är okej, okay, det är lagom alltså. Men för en forward är det väldigt, väldigt mycket istid. Och han ska vara pigg igen till match 4, den kommer om på måndag. Det är två dagar vidare efter den här. På måndag är det min match, då är Jönköping. Här är Tony Mårtensson. Titta på den där returen, Mattias Karlsson fanns där. Liv släppte returen rakt ut, men det är numerärt överläge för Linköping. Det är inte mer än 20 sekunder kvar av det. Och någonting i chansväg har vi inte sett. Istället Per Ledin, titta framför kassen. Vilken jättechans för Jari Kaupila. Och Rastislav Stanja briljerar med en snabb parad. Och här kommer Linköping istället. Karlsson. Mattias Karlsson. Håkansson har med sig Weinhandel. Lite lätt rörigt. Inte så lite heller. Mårtensson, men Liv håller. Tätt. Ja. Over 71. Bortaplan. Effektivitet måste man ha. Bra jobbat av Ledin. Fantastiskt bra jobbat av Ledin. Han ensam egentligen åker på den här pucken som inte är någonting. Och Stanja är inte världens bästa med klubban heller, så han gör ett dåligt pass ut mot sargen. Ledin kan checka fast Fernholm i det där läget. Spela fram pucken och till ett jätteläge. Sen kan man ju diskutera detta alltså snabbt här nu. En back som missar en mot en och så blir det baklängesmål, nu är man förbannad. Men en forward som missar ett sånt här läge, har man inte rätt att bli lika arg? Är inte det lika stort misstag kan man tycka? Det kan ju sumpa hela chansen innan matchen. Eller? Det verkar logiskt. Det lät som en backs försvarstag. Nej, men det blir ibland det blir sådär, jaha, han missar, okej. Okay. Men du får inte jättemånga sådana här öppna lägen på match, va? Det är bara så. Fullt manskap i båda lagen. Andra perioden är 60. Eller en dåres försvarstag. Malden backen. Du såg det i samma tonfall. Niklas Persson skjuter och Stefan Liv håller emot. Och sen var det tufft på den där returen. Majeski väger 106 kilo. Och då studsade två HV-spelare undan. Och Winneborg vill inte visa ut för den situationen, även om Petrasek blev jättearg. Och Majeski ruskar bara lite på hjälmen. Nu samma sak där. När det var defensiv, när han puttade bort den med defensiv situation för Falk, då blev han utvisad. Men i offensiv situation där så blir det ingen utvisning. Där har ni det. Det är ju faktiskt en strike. Petra Sekunda idag till Nikoloma. Det far ju HV spelar åt alla håll. 7-10 split. Så det. Där har ni, ja, Pihl har ju fått en avstängning också för sina utvisningar i slutspelet. 39 minuter är han näst för utvisad. Notera att mest utvisad av alla är en HV-spelare. Han har suttit 6 minuter idag, förbättrat sin statistik från 49 minuter. Det är Per Ledin. Titta vad farligt det blir, och pucken är fri! Den är öppen och den lever, men till sist får livkontroll över den. Fjärde kedjan för Linköping igen, som ställer till stora problem för Liv, som inte hade en susning att ta var den där pucken tog vägen till. Nej. Bra tekning, snabbt skott av Gunnarsson och så killar in på mål. Inga konstigheter där, vet precis vad som gäller. I någon mening är det ishockeyns grundläggande ABC-spel det där efter vunnen tekning i offensiv. Ja, det ska ju vara det om man har den. Det är ju egentligen för det första backens en sak till det. Han måste vara beredd på att få pucken varje gång. Står han och sover bakom blålinjen så blir det aldrig någon målchans utav det där, utan det är helt enkelt hans intuition som måste fungera. Så fort du får pucken, ta ett steg in i banan och lägg den på mål. Här är nu med Linköping, Jonas Ljungland, backen. Liv ska rädda första pucken och få hjälp med resten. Tim Eriksson, det fjärde kedjan fortfarande för Linköping. Det var Patrik Zackrisson som styrde och orsakade problemen alldeles nyss runt Stefan Liv. Där är Kim Ståhl. Oj, vilken smäll av Lance Ward. Ingen utvisning, men det blir mera framför kassen. Zackrisson är där igen. Det var Tim Eriksson som styrde. Ledin plockar undan pucken. Kalle Gunnarsson. Bra utav Linköping just nu. Gunnarsson igen. För Mattias Weinhandel, och han gör på det här sättet. Det är ingen att passa till dock. Av Linköpingsperiod just nu. Här är Mattias Weinhandel igen. Och Mårtensson. Weinhandel är bortplockad. Därför kommer inte passningen fram till honom. Fransson, det är en kastad handske. Mårtensson fanns som möjligt alternativ.
Den här kontringen tar HV gärna emot. De är hårt ansatta nu. Johan Lindström drar där mot Melichar. Avskilda. Josef Melichar har stulit pucken. Gör så där. Det är ju helt fel. Här är Kaupila. Och Kaupila en gång till. Lindström lägger upp pucken i backposition för Pujstola. Är det Lindström igen? Alldeles nyss. Linköping i en bra sekvens. Ja. Och nu HV71. Ja, det är egentligen det första vi ser HV gör så här mycket bra saker. Men det är man börjat åka skridskor i anfallszon också. Man hjälper varandra på ett annat sätt. Man är kvickare till att lösa andra pucken än vad man var i de föregående matcherna. Ivan Majewski har David Fredriksson som närmaste motståndare. Väljer då förstås att lösa situationen med hjälp av Patrik Blom. Bli blockerad. Helt jämn SM-final. Den tredje mellan lagen. 1-1 när vi närmar oss punkten för halva matchen spelad. Precis samma situation hade vi förrgår. Men då var intensiteten och underhållningsvärdet lägre. Mycket lägre. Andreas Falk för HV mot Joakim Eriksson. Där är Blomdahl. På Eriksson faktiskt. Fernholm försvarar blålinjen. Då tyckte publiken att klubban var fasthållen för Blomdahl. Den såg det. Det var Halakti med full fart mot Nikoloma, det här Andreas Falk, han är upphunnen. Fredriksson, Falk sprintar efter. Stanja kan ju vara lite darrig utanför buren. Falk gör ett gott jobb för HV i det här skiftet. Nikoloma ska han få iväg ett avslut också. Det blir Petrasek istället. Åh, vad mycket folk det är mot mål. Men det vinner våran täckesplats också. Han fick faktiskt den på skridskor. Joakim Eriksson har nått Ville Vahalakti. Men det blev rörigt. Nikoloma istället. Och Petrasek. Här är Levin. Törnberg vinner mot Kalle Gunnarsson. Levin är där. Framför buren är Jan Erdina. Där är Törnberg igen. Men kontringen i Linköping. Kalle Gunnarsson. Vänder åt andra hållet igen. Eller hinner Mattias Karlsson före. Så blev det före Jan Erdina. Landsvård. Daniel Fernholm. Två HV-spelare mot honom. Det ger han bara bort pucken. Det är Grillfors och nu Landsvård. Kalle Gunnarsson jagar av två HV-spelare. Niklas Persson. Envall, Visarien. Kontringen. Jan Erdina. Kan det komma en 2-2-situation i det här möjligen? Martin Törnberg. Fortfarande i en omgivning. Det är annorlunda än han är van vid Törnberg. Ja, men han, Johan Davidsson. Och egentligen ska han fortsätta försöka det Törnberg. Han går hem lite. Han lägger ner pucken bra och sen så vänder han hem igen. Och då får de all den här tiden på sig i Linköping. Därför man in i deras anfallszon igen. Titta här på Kim Ståhl. Och returen leder och Ståhl gör målet! På sin egen retur. Ja, ren vilja och passivitet från HV. Han får gå runt och valsa runt hela vägen här. Det är det spelare som man är med hem. Alltså, det är inte det att man har tappat folk någonstans, utan det är bara Ståhl som tar den chansen han får. Han ser den isytan och är fräckt nog att knösa in emellan där. Johan Davidsson blir lite passiv. Ja, det är jättevilja från Ståhls sida. Sen är Davidsson blir som sagt passiv. Han tror att kanske backarna ska göra jobbet där. Men han som center måste gå ner och hjälpa till i hörnen när backarna har plockat upp varsin spelare. Jag hävdar ändå att det här började i anfallszon. Man kan checka i det där läget. Man glömde av, man la ner pucken väldigt, väldigt bra. Sen vände man hem och gav dem chansen att ställa om
till anfallsspel på ett lugnt och fint sätt i Linköping. Det var så man kom in i anfallszon till att börja med. Linköping kommer nu med sin första formation och möter Dito hos HV. Ett mål i ishockey innebär nästan undantagslöst att laget som gjort det kliver på ännu något hetare under en kort period därefter. Ingen icing, men vi kör för att jaga vidare. Martin Törnberg möter honom. Davidsson kommer farande. Skarvade och förlängd av Mattias Weinhandel. Närkampen med Petrasek. Roma och David Petrasek. Davidsson fick den långa passningen. Möter Jonas Junland. Ivan Majeski. Törnberg för styrning. Stannin. Bra för styrning om Törnberg. Eller om Davidsson har haft en klubba i handen bara. Men han tappar den lite hörnet där tyvärr. Signalen är för icing. Kim Ståhl är 2-1-skytt. Han gör sitt andra finalmål, mätad i den första finalen också här i Linköping i måndags. Och Lin gör som han ska, han räddar första, men försvarsarbetet för HV, Kalle, det måste ju gå under rubriken misslyckat. Det kan du sätta högt upp där, ja. För att det är en sak att göra ett dåligt försvarsspel när man inte har folk med hem och man ligger lite efter och så vidare. Men här är man i alla fall allihop med hemma i egen zon och man har räknat in spelarna. Det är bara det att man är lite lat och man tror att Liv ska rädda det där. Och som center alla gånger, eller det kanske inte är så att man vill göra det riktigt jobbiga jobbet nere i hörnen, utan man litar för mycket på backarna och målvakt. Besvärlig situation för HV71 som vann serien före Linköping med 15 poängs marginal. De matcherna och de inspelade poängen är inte mycket värda idag. Det är däremot den här möjligheten nere hos Danja, och det är stolpen som skiljer från Johan Lindström att få göra mål till en kvittering. Och Lindström hamnar under Jonas Jundland i situationen som sen utlöser detta också. Med en del tuppfäktande och handskar i ansiktet. Det är Ivan Majeski och Andreas Jämtin. Och där är det Majeski ungefär dubbelt så stor. Väldigt på det som är. Och Jämtin är ungefär dubbelt så mycket irriterad. Och det kommer säkerligen få ett par som sätter sig i utvisningsbåset till följd av detta. Jämtin fortsätter att vara irriterad, samtidigt som vi ser stolpskottet igen från Johan Lindström. Och Stanja. Var är pucken? Där är den. Det är nära att den studsar på benskyddet och in också på den retur. Majeski och Jämtin åker och sätter sig. Och det blir väl en 2 minuters utvisning var. 2 minuter roughing. Var det där spel 4-4? Där sitter de två och får hämta andra. Hur tycker du matchbilden ser ut för Kenta Johanssons HV71 just nu, Kalle? Ser betydligt bättre ut än vad han gjorde i de två första matcherna, det måste jag säga, absolut. Sen är man ju lite för ineffektiv. Jag tror Kaupila bits här läppen lite nu, önskar han ut mål när han var helt ren framför detta. Det gäller att utnyttja chanserna. Det blir viktigare hur länge man kommer under en säsong. Det är speciellt i det här läget när man ligger under med 2-0 i matcher. Så har du inte, det finns inte utrymme för de där misstagen helt enkelt. Martin Törnberg i HV som gjorde 1-1 målet senast. Han har gjort 5 slutspelsmål här. Tänk att Kim Ståhl som gjorde mål här, gjort 2 finalmål nu, totalt 5 poäng i finalspelet, ingående i den fjärde kedjan som hittills har varit den kanske största skillnaden mellan lagen. Ja, det är klart. Men vi såg det innan första matchen, Lasse, och vi tog upp det att de har varit väldigt bra i slutspelet, inte bara nu i finalerna utan även i semifinalen och kvartsfinalerna hade de fick mer och mer istid.
jobbade stenhårt för laget varje kväll, om de så bara hade 5 minuter på banan, men de visade att de ville vara med och fightas varenda kväll. Och det till slut blev det frukt det där, va? Du får spela mer, får mer självförtroende och allting. Johan Åkerman. Han släpper retur till Mellersen. Det här vet du, står Göran till. Titta vilken öppning det är. Här har ni möjligheten, mina damer och herrar. Det är Kim Ståhl, Stefan Liv och Stefan Liv. Den möjligheten, Kim, var Jaili. Det ska de tacka Liv för. Mål där. Och det kunde vara ett riktigt godnatt för HV. En blixtrande räddning är det ju. Han håller handsken rätt och får ta på pucken på det till. Intressant i det där läget är att det är den killen som är först hem är alltså en ytterforward i Votalainen som är den första försvararen hem och hjälper till den. Det kommer en utvisning av Einhander, inte riktigt hänger med Björn Melin som har initiativkraft. Igen ska vi säga, och det blir numerärt överläge för HV71. Inte ofta han sitter utvisad Weinhandel, men det har hänt faktiskt 4 gånger i slutspelet. Tripping. Och så tittar Janne Karlsson på reprisen, det är ju Weinhandel också som kommer från TV-bilderna. Kan vi med göra det här då? Det är lika bra det. Ja du. Ja, det är... Vad säger du? Ja, klubban är ju under skridskorna, så att det klart att då lät det blåsa tripping. Det är inte mycket att säga om. Kalle, det blir spel 4-3 här. Mm, trevligt. Det var ju 4-4 och därför blir det spel 4-3. Mm. Och en god möjlighet för Erdina, Loma, Ledin och Åkerman. Och det är 4-3 spel som ni ser i 30 sekunder ytterligare. Sen kommer 2 spelare in igen från vardera lag och då fortsätter ju HV att spela 5-4. Johan Åkerman. Jan Erdiner. Åkerman tar posten i blålinjen förstås. Per Levin framför kassen. Det där är Mikko Loma. Här är Åkerman. Framför buren Levin. Loma. Åkerman igen. Kommer så här högt upp för avslutet. Och returen studsar. Men lever fortfarande för Per Levin nu Åkerman. Strax spel 5-4. Mikko Loma först. Det stämmer inte för Loma. Det där är... Han tänker lite för mycket hela tiden och är rädd för att göra de här misstagen. Han håller gärna i den en sekund. Kan jag skjuta här? Den kanske tar från. Jag skjuter den då, tänker han. Och då är det för sent. Det är därför puckarna tar på allting för honom nu. Och så går det lite för långsamt. Kostsamt möjligen för HV71. Knappa minuten kvar. De får börja om dessutom i egen zon. På Ystola. Samtidigt som läktartrycket ökar. Till stöttning för försvarande Linköping. Voutilainen nu Johan Davidsson. Där borta har ni möjligheten. Stanja hinner ut och täcker av pass i Poistolas avslut. Poistola som inte mäktat ner mot mål i slutspelet. Nej, men han, det är ett bra skott. Han är inte alls säker på den där Stanja. Titta här, ska vi se hur han efteråt. Det är väldigt vilda. Vi vet inte riktigt var han har pucken. Poängmässigt var Poistola tredje placerad bland backarna i elitserien. Titta, han tittar bakom sig där. Ja, flera gånger, han har ingen aning. Poistola som står på 0+4 i slutspelet. Mer tid kvar i numerärt överläge. Nästan en halv minut för HV. Det är Voutilainen som gjort 3 mål i slutspel till numerära överlägen. Stanja håller tätt vid sin första stolpe. Niklas Persson får knappast den där illusion, för där står Åkerman. Här är David Petrasek. Johan Davidsson. Petrasek söker position mot bortre delen av anfallszonen. Davidsson luras.
En tittfint, men Voutilainen skott täcks undan och Linköping är fullt manskap. Det är bra spelat, det är mycket bra David som lägger in den till Voutilainen som inte får tillräckligt tryck i det, men det är också bra gjort av Niklas Persson att täcka den här. Linköping har klarat det numera underläget, spel 3 mot 4 och 4 mot 5. Och får den här kontringschansen med Mattias Weinhandel i pucken. Tänk för Enval, Weinhandel istället! Vilken hockeymatch vi har. Davidsson. Håkansson får fram pucken till Tony Mortensson som måste ta avslutet själv. Frisikt för Stefan Liv. Weinhandel finns skockberedd, men Lance Ward är med. Mortensson mot Ward. Grillfors. Mikael Håkansson emot sig. Mortensson och Håkansson får sno pucken. Där kommer då! Finns då? Han får inte göra sitt andra mål. Dansken, 29-årig Kim Ståhl från Herlev. Han har gjort 11 VM-turneringar, den här killen. I och för sig bara 5 i A-VM, för Danmark är inte ner där så ofta. Men där snittar han nästan en poäng per match. Han har spelat 25 matcher och gjort 24 poäng i A-VM-sammanhang. Det är bra gjort, det är bra gjort. Kim Ståhl. Fortsatt öppen och underhållande SM-finalmatch i ishockey. Med mindre än 3 minuter kvar nu av den andra perioden. Och HV är pressad. Jämtin. Nätkänning. Där är Kim Ståhl och då kommer det gå undan när kontringsmöjligheten kommer. Men Håkansson fick aldrig pucken, men Ståhl kan ju göra det mesta numera. För sitt Linköping. Ingen avblåsning. Liv satte pucken i spel. Mikoloma. Kastar sig Jämtin fram och vinner pucken för Lindström. Och det är nära Kaupela får ta på dem. Men det kan komma en kontring som är mycket farlig. Tim Eriksson. Men Åkerman hinner precis upp för att ta bort pucken. En bit i alla fall. Blomdahl. Liv räddar. Tuff situation framför kassen. Där Kaupela tar undan. Linköpings Patrik Zachrisson. Ingen utvisning. Mindre än 2 minuter kvar av den andra perioden. Linköping leder med 2 mål mot 1. Och det hörs. Ja, man försöker ju HV och ligga på så mycket man kan. Men det känns ändå som man har lite för dålig fart in över blålinjen när man kommer. Man får inte de här riktigt skarpa chanserna. De skapar några skott, men de täcks undan en hel del. Och sen är det lite mycket en och en också när man kommer. Det är... något sätt känns det lite vassare varje gång Linköping kommer in i zon, tycker jag. Att det går lite fortare. Man kommer till lite skarpare avslut. Den här fredagspubliken i Linköping är mycket väl medveten om att de är på väg att lyfta sitt lag till en 3-0-ledning i finalserien mot HV71. Martin Törnberg mot Johan Fransson. Var är Davidsson någonstans? Här kommer han. Törnberg framför buren. Davidsson vänder bort Niklas Persson. Där är Voutilainen! Och så räddar Rastislav Stanja. Nej, det är helt ja, riktigt bra. Det är den och Kaupelas i början på perioden som är den klart vassaste här. Det är i och för sig rätt gubbe som får det också. Det är någon vill ha skjuta det där läget till Voutilainen. Slutspelet, det bästa av alla i hela statistiken. Slutminut, Kalle, av den här andra perioden. Bra, det är en ganska trevlig period. Lite mer böljande fram och tillbaka, men det har blivit det. Se här. Gör med Lina upp i plocken hos Stanja. Det har blivit lite mer böljande på grund av att HV har vänt spelet lite snabbare. Och sen har Linköp, eller... förlåt, HV också i anfall. Så varit lite kvickare på lösa puckar. Man har hämtat in dem lite bättre, jobbat lite hårdare. Jag tycker ändå man ska våga forechecka lite hårdare än vad man har gjort. Man drar sig hemåt kanske lite ofta i fel läge och tillåter så Linköping att komma lite väl samlat och få lite för god tid på sig uppspelen än vad man borde få.
Samtidigt plockades Rastislav Stanjas namn fram av publiken, slovakiske målvakten, som gjorde 6 matcher med Washington Capitals. Inte en och annan som gjort fler. Någon är det väl som har gjort några matcher. Björn Melin som har haft en del att bjuda på i den här andra perioden, en avvaktande offside. Och då är det bara 11 sekunder kvar. Av andra perioden. Det var nog inte så många som trodde att vi skulle ha 2-0 till Linköping. Och ledning för LHC dessutom med 2-1 i match 3. I den här SM-finalserien när pucken släpptes här i måndags. Nej, framförallt inte på det sättet det har blivit, skulle jag vilja säga. Jag är mycket imponerad av Linköpings spel så här långt. Det har varit riktigt, riktigt bra. Och framförallt defensivt får man säga, de har varit oerhört stabila. Kim Ståhl gjorde sitt andra finalmål för sin 5:e poäng när han gav Linköping ledningen med 2-1. Mitt i matchen, i den 11:e minuten, i den andra perioden. Stefan Liv räddar, Johan Davidsson är lite för passiv. Och på volley gör Kim Ståhl matchresultatet efter 2 perioder. 2-1. Att följa med, det är 2-1 alltså för Linköping mot HV71. Och det är ju ingen överdrift att säga att HV har ganska så tufft utgångsläge. Ja, tufft. Men de ska vara nöjda. Bara ett mål upp, så att det finns att ta på här. Samtidigt, där är en huvudrollsinnehavare, Kim Ståhl, som gjort ett mål och haft ett friläge. Men det är HVs missade chanser i den andra perioden som är lite grann ett samtalsämne. Lindström i stolpen, Kaupila och Voutilainen. Ja, det är tunga missare helt klart. Alltså grejen är den att direkt efter det så gick Ståhl upp och gjorde ett 2-1 målet, va? På ett sätt som inte var egentligen så där öppet, utan det var en slumppuck och det var hårt jobb som gjorde det, medan HV har haft de där riktigt kanske öppnade chanserna när där de borde gjort mål. Som här. Törnberg var i avslutet. Förbi Stanja i kassen den gången. Poistola och Törnberg. Men pucken den hamnar ju hos Kalle Gunnarsson, och titta när Håkansson får den. Det här är en halvhyfsad möjlighet, trodde jag, men David von Åkerman stänger bort kontringsmöjligheten för Linköping. Upptaktsminuten av den tredje perioden, fullt manskap i båda lagen från start. Åkerman hämtar. Vahalakki slår hål. Josef Mellersen. Joakim Erikssons passning är borttagen. Här är Mikko Loma som har väl haft en sådär kväll. Robert Petrasek. Det var bra. Nu lägger man ner pucken där folk är. Men det var sådär gjort av Lundin i och för sig. Bra gjort av Johan Fransson att ta bort honom. Trots att man la ner den på det sättet, eller på det stället han hade folk. Ville Vahalakti, och då är Loma en bit ifrån. Vahalakti har rundat. Ville Vahalakti. David Petrasek får agera extra försvarare, tänker jag säga. Extra målvakt när Liv kommer i position. Han fick aldrig riktigt avslutet till på mål. Vahalakti. Gör med Liv. Det brukar bli en dragning då. Majeski. Då gör HV71 om hos Daniel Grillfors. Till och med du vet att det bör bli en dragning. Men då kanske jag ska skjuta någon ibland. För om du vet det, kanske backarna också vet om det. Då är det, ja. Då är det ganska uppenbart. Mm. Han vill gärna göra ungefär samma dragning varje gång. Ja. Stefan Liv kommer ur position. Petrasek kicker av den där situationen. Det blev aldrig riktigt läge för Vahalakki att lossa. Nej, men att ta på vänsterdojan på han där, så att det inte alldeles långt borta. Bra gjort det där av Fredrik Jämvall. Men lite långt avslut. Jonas Juland kommer högt upp. Tvingar Per Ledin att göra den här manövern för Lance Ward. Johan Lindström mot Majeski. Lindström vinner igen. Det är backen Daniel Grillfors som är borttacklad. Johan Majeski är nästan ensam som får vara i den situationen. Och Andreas Jämtin kan lätta handen på det.
Det är en icing-signal. Så är det någon skillnad i HV71 spel? Ja, jag tycker de få chanser man har haft. Du nämnde Loma förut. Precis när han fick pucken, då tvärstannade han och gick framåt istället för att ta ner den bakom eget mål. Man slår den i runden och försöker ha folk som vallar den ut och ur egen zon, och så har folk som åker på den i mittzon. Det tror jag är medicinen, är att man måste ur egen zon väldigt, väldigt snabbt. För Linköping är vassa när de får bita sig fast, alltså det är de riktigt, riktigt bra. Att, det är väl en liten skillnad med det jag sett på de första 2.40 om man nu märker så mycket. Daniel Fernholm. Martin Törnberg, första formationen in för HV71 med tre gjorda finalmål. Från Voltilainen, två stycken i den första matchen. Och Törnberg gjorde HVs mål senast. Rostola. Kalle Gunnarsson är tydligt före. Åkerman kan hålla pucken där framme och Puistola är där på fotbollsmaner med en bredsida. Men Stanja räddar det också. Det här är en sak som kan spela HV lite i händerna här. Detta är... Vi snackar hela tiden om att HV71 tänker att nu förlorar vi den här, så är vi, ligger vi under med 3-0 i matcher. Men det kan vara så att Linköping tänker så här: aha, vinner vi idag så leder vi med 3-0. Vad händer då? Då är vi nära ett SM-guld. Så att det kan redan smyga sig in lite tankar i Linköpings huvud också. Vad händer nu? Nu gäller det inte att tappa detta, och så blir man lite försiktig. Och så börjar man sprida puckarna omkring sig, istället för att titta efter en passning så slår man den hellre kanske sarg ut, och då blir det lite okontrollerat många gånger, och det kan brytas en passning uppe vid blålinjen och så skott på mål och såna här saker. David Fredriksson. Andreas Falk. Och där finns Erik Johansson. Stanja redan första gången Falk på returen. Stanja försöker täcka vid stolpen, men det är mål! Och det är Andreas Falk som kvitterar till 2-2. De behöver det. De behöver produktion från sina tredje, fjärde kedjor, absolut. Kyligt gjort av Falk i det där läget, som får en andra chans. Spelar in en riktigt, riktigt bra första gången för ett direktskott, men sen lurar Stanja. Tintar och går ut på högersidan om Stanja, om man kan säga så. Och sen drar tillbaka den samma väg och lägger in den med stolpen. Mycket, mycket bra gjort. Förra var Petter har att säga om det där sen, men det känns som målvakten ska knipa till den. Titta här på, han har fått tillbaka den. Där får han inte tillbaka fötterna. Klart, han ligger lite på knä där och jag vet inte. Falk är smart där också. Ja, mycket bra. Gör en manöver att han ska gå. Ja. Fortsätta bakom luren där. Ja. Och då sticker Stanja och lämnar luckan, och den utnyttjar Andreas Falk. Smart och listigt spelat av Falk, som gör sitt tredje slutspelsmål. Titta där på Stanja som sticker iväg och lämnar luckan och hinner inte täppa till den. Falk gjorde två mål i semifinalserien mot Timrå för sitt HV71. Två mål på hela grundserien, spelar alla 55 matcherna. Huggning fostrade Falk, som var en sväng i Skellefteå också. Nu har tre slutspelsmål, minns han. Sarkanten. Ja, jag hittade faktiskt en ganska rolig situation. Vi kan titta på den här. Ivan Majescu får en tackling av Per Ledin. Och när Per Ledin har proppat honom lite grann, så kastar han upp en vänsterkrok rätt i ansiktet på Majeski. Och de här lägena gäller att hålla sig oerhört cool, vilket Majeski gör, och inte dra på sig med onödiga utvisningar. Här kommer en onödig utvisning däremot från Junland, som skickar pucken rakt ut i utvisningsbåset. Och hamnar där själv, ja. 4-0-3 i tredje, Kalle. Det har just blivit 2-2, ditt lag har släppt in ett mål. Då åker du ut för det här pack-out, som det heter, pack-out play. Ja. Det vill säga att lyfta pucken över sargglas. Ja, jag tror det kan ha lite med det här vi diskuterade innan, att man börjar fundera lite i de här banorna. 3-0-läge är kanon för oss, men samtidigt blir man då försiktig. Och vi har inte sett dem göra en enda sån här grej de två första matcherna. Pack-out. Precis när du börjar prata om att man kanske åker och funderar lite grann på att det kan bli den där 3-0-ledningen i matchen, så kom 2-2-målet också. Nummer ett överläge för HV71. Samtliga mål i den här matchen. Fyra stycken har fallit i spel med lika manskap på sig. Nu är det nummer ett överläge för Törnberg. Fallet skottet där. De har klubbar, ja, det är en avvaktande avlåsning, men det behöver inte göras för HV vinner pucken. Davidsson. Voltilainen och Davidsson samarbetar. Törnberg in framför buren. Johan Åkerman. Vi vet att Petrasek står här. Han vill vara där också. Men avslutet stoppas av Majeski.
viktigt skede av den tredje perioden förstås. Med ett numerärt överläge för HV som just har kommit i fatt i 2-2. Johan Davidsson. Waterline. Åkerman. Bra skott i hål. Waterline gör det väldigt, väldigt bra där också. En väldigt liten detalj i hockey, men som är så oerhört viktig. Att när du lägger en droppassning, att du lägger den inte ut efter sargen i det där läget, utan han ballar den väldigt, väldigt lätt i sargen så att Åkerman kan dra på ett direkt skott. Får ut pucken från sargen. Tappar närkampen till Niklas Persson och Linköping har då trollat bort 90 sekunder av det här numerära underläget. Nikolona. Blir av med pucken mot Mattias Karlsson. Illa av Loma. Karlsson gör det bra. Kommer förbi Björn Melin, men Stefan Liv räddar Nikolomas misstag. Lika väl som du vet en offensiv spelare och han agerar som Melin som vi ser där. Lika väl vet du Mattias Karlsson är emot dig. En ettrig kille med en duktig, en bra klubba som kan bryta passningar och han är oerhört energisk i de där lägena, så du kan inte dra en mot en som sista man mot en klubba. HV71 får en ny möjlighet. Linköping är nu fulltaligt. Pujstola, men där är farlig framför kassen. Erdina försöker skjuta. Här är Per Ledin mot Kalle Gunnarsson. Och där gör ju Gunnarsson på ett bra sätt. Undviker en icing av Bosnien också och då får båda lagen åka och byta när Nikoloma hämtar pucken. Jari Kaupila. Bra fart på Kaupila, men det blåst för offside efter 6.42. Låt oss titta på målet. Du ville höra Petters synpunkt, Kalle. Den kommer här. Ja, det som sker här, om vi får upp den i bild här, det är att Falken tar pucken efter skottet. Om vi stannar till bilden här, så det han gör är att han lurar att han ska gå till höger med klubban. Stanja ser det i ögonvrån och kommer lyfta sitt vänstra benskydd och är på väg hit och hamnar helt ur balans. Titta på Stanjas vänstra skridsko nu. Där lyfter han den och är på väg till höger och tappar därmed den där. Och Falken gör det där otroligt snabbt och bra. Andreas Falks listighet lurade Rastislav Stanja. Jag vet inte riktigt hur 62-an resonerar när den där blåa hjälmkåpan åker på, men det är väl någon form av härlig adrenalinkänsla som kommer kanske. Det är han är måldomare, tror jag. Falkon är där, Huddinge fostrad alltså. Tre mål nu i slutspelet, gjorde sitt första finalmål. Icing blir blåst eftersom ingen spelare vid blålinjen. Där kom på pucken. Koncentration i blicken från Jan Erdin. Slarvigt av Majewski, bakåt av Davidsson. HV71 är bra nu i den tredje perioden här i Pujstola. Och Martin Törnberg, Johan Davidsson går till Agnes, söker position in i mitten och Davidsson gör målet! Stanja släpper den förbi sig, HV71 har vänt. Och Johan Davidsson är tvåmålsskytt i den tredje SM-finalen. Den tar på någon också där, så att Stanja blir lite ställd. Jag antar att det kan vara Fernholm som styr den här pucken. Jag är inte riktigt säker på vem det är, men den tar... Skulle vilja säga absolut på en klubba på vägen fram. Men det är bra gjort av Davidsson. Bakut framför eller bakom mål som du sa förut, Lasse, också. Han som höll kvar pucken i zoner. Direkt efter tek här. Titta här vad bra han jobbar. Ja, det var Davidsson själv som stal pucken. Där i Törnberg. Jag tror det är antingen det är Mårtenssons klubba eller någon Fernholms klubba han tar på pucken. Och Stanja kan inte mycket göra. Och Davidsson gör mål igen i den här matchen. Han gjorde det så viktiga 1-1 målet för HV71 och det, vad ska vi då säga om det här 3-2 målet? HV har vänt i den tredje perioden. Vad är Linköpings svar på detta månad? Och fjärde kedjan i första hand, det brukar vara lagets bästa nästan. Det kan det vara den här gången också, står framför buren, Loma där. Har de bara koll på stål så blir det mycket lättare för HV.
Här är Fransson. Nästan styrningsläge för Tim Eriksson. Patrik Zachrisson står i bakom buren nu. Mikko Loma, den här gången är lyftningen med alla säkerhetsmarginaler vi kan tänka oss. Ledin fäller, Fransson ingen utvisning. Spelet går vidare och då är det skickligt gjort av Johan Lindström. Riktigt bra gjort. Styrningen från Per Ledin. Nära ner hos Rastislav Stanje igen. Skottet kommer från Daniel Gilfors. Returen tas av Landsvård. Linköping. Mattias Karlsson och så en avvaktande HV-utvisning. Josef Medicjan har blivit liggande efter en kollision med Per Ledin som är den mest utvisade i slutspelet. Det såg vi förut. Och nu ska han ut på 2 eller 2 plus 2. Det beror på. Ja, en hög klubba från Ledin. Och är det blod som uppstår hos Medicjan så kommer det innebära att utvisningen blir 2 plus 2 minuter. Winneborg åker för att titta efter. Det kan vara en som det heter på hockeyspråk också, checking to the head, det vill säga en tackling mot huvudet. Vi måste få se reprisen och det vet jag att vi får också. Ni tittar mycket noga. Ja, det där är nog en tackling mot huvudet från Per Levins sida. Då var Melichar. Och då är det i sånt fall ett grövre straff. Men det verkar inte vara något fel på huvudet. Jag tror faktiskt, det känns, är det... Är det knät som har fått sig eller har han fått så ont i huvudet? Melichar får hjälp av isen för att behandlas av Linköpings läkare. Och det är Winneborg och Fredrik Ulriksson som pratar med varandra. Och nu är det den andra från Kristianstad kommande linjemannen också, Christian Jönsson. Och med publiken sätter den pressen de kan på Winneborg också som ni hör. Här kommer beskedet. 2 minuter roughing. Det blir ingenting av tackling mot huvud och ingenting av hög klubba. Och nu blir det livat i arenan, lovar jag. När en 2 minuters utvisning för roughing kommer upp på tavlan. Kan vi se den reprisen en gång till möjligen? När Per Ledin åker samman här kommer den med Josef Melichar och höra vad du säger, Kalle. Jag vet inte om det är... Jag tror inte det är... Jag vet inte, det ser nästan ut som var benet. Han hade ont när han åkte ut. Har du varit, du tyckte det? Ja, jag vet inte. Jag vet att det där smällen på något sätt ska ta. Nummer ett överläge för Linköping. I 2 minuter alltså. Det blev helheten. Och man får undan pucken från HVs sida. Matchens bästa spelare, ni kan vinna NHL-biljetter. Och det är att rösta på antingen Johan Davidsson på det numret som står i bild. I HV Kim står Linköping eller Kalle Gunnarsson i Linköping. Kandidaterna valda av vår egen kandidat. Nej, det är kandidater valda av dem i studion. Jag ser det så. Kan jag, jag ber om ursäkt. Ja. Vad bra val i alla fall. Ja då, det är inget bra. Linköping i nummer ett överläge alltså. Viktigt här nu för HV som ligger överläge att om man har chans att få ett byte här så att man blir fast där ute länge. Ut pucken ur zonen, vi såg i 15-20 sekunder, ut, byt och in med nya fräscha killar på isen. Så att de blir fast i egen zon här alldeles för länge. Där. Jonas Julland kvitterar! Ingenstans. I numerärt överläge. Nej, bra skott. Men det är ett gammalt hederligt dragskott från blålinjen. Han gör rätt, han tar ett par skär in i banan och skjuter. Emmal gör sitt jobb. Ser ingenting, liv där. Och Jonas Julland i egen produkt för Linköping. Det gläder kanske Tony Mortensson det också. Och Niklas Persson på passningspoängen och det är alltså numerärt överläge 5-4. Han har gjort
gjort mål förut i Jumland i det här slutspelet. Ett mål i kvartsfinalspelet, ett i semifinalspelet och nu också finalmålskytt för Linköping. Patrik Zachrisson var han som avgjorde matchen förra gången lagen möttes. 2-1 Linköping inför slutperioden, bytte skepnad till 3-2 HV och nu 3-3. Minneborg och Voutilainen hade någonting att säga till varandra. Andreas Falk, också målskytt idag. David Fredriksson försöker trä in pucken. Här kommer Kim Ståhl, då vet vi alla att det kan hända någonting. Patrik Zachrisson, en avvaktande offside, vilket innebär att Grillfors blir alldeles oattackerad. Daniel Grillfors når röd linje, undviker Eisen. Kaupila försöker täta vid sargen. Vinner tillbaka pucken och Kaupila skjuter. En hopplös vinkel. Ståhl mot Grillfors. Lance Ward tyckte linjemannen stod i vägen och slog till honom lite lätt först och sen föll linjemannen. Johan Davidsson, där intelligent spelat. Martin Törnberg, Stanja räddar, får pucken på hjälmen, tappar hjälmen också. Davidsson faller mot Ivan Majewski. Vi ser hur många som såg det. Det är en hög klubba på Davidsson efter han åker in på målet. Majewski verkar be om ursäkt mot Johan Davidsson i alla fall. Och det blir ingenting allvarligare än så. Pucken går upp i hjälmen hos Stanja. Och hjälmen lossnar för Rastislav Stanja. Och då ska domaren blåsa. Det är förra säsongen bara automatiskt avblåsning så fort pucken tog hjälmen. Nu är det bedömning för domaren varje gång. Och Majewski åker ut. Ja, linjemannen ser det där. Det är därför de blir utvisade också. Så att, Och det blir då en utvisning för spel med hög klubba. 2 minuter på Ivan Majewski. Förra numerära överläget i matchen till Linköping, det blev det mål. Ja, på grund av att man hade rätt folk in framför mål. Lemvall står där och sen kommer... Då drar han med sig en HV-back in på mål också som står ganska så passiv i Loma, tror jag det är, nummer 5. Och det är en stor kille, och Emma är en stor kille, så det var svårt att se där. Men som back i det här läget måste du skicka undan spelaren framför mål eller flytta. Du behöver inte låsa upp den med en spelare framför mål i det där läget. Men det räcker att du har hans klubba när pucken kommer. Tredje utvisning i matchen för Ivan Majewski under ett överläge för HV71. Helt lika läge i den tredje perioden. Runt och stilla bortslaget av Johan Fransson, men det var Niklas Perssons arbete som gjorde att Fransson kunde få pucken. Johan Åkerman. Niklas Persson mot Martin Törnberg. Persson vill hjälpa Fransson men löser det där själv. På ett utmärkt sätt för Linköping. 9 minuter kvar av den tredje perioden. Voutilainen jagar mot Daniel Fernholm. Han behöver lite hjälp där, Voutilainen. Han är alldeles ensam. Så där bökigt kan det vara. Pucken är inte blockeringsbar i en sån där situation. Vilket innebär att lagen måste peta loss den. När den väl kommer loss så höll det på att bli jättemöjlighet för Johan Åkerman. Men det blir så här istället. Jan Erdina mot Jonas Jumland, den lyckliga kvitteringsskytten för Linköping. Johan Fransson. Ja, gör det så bra Linköping alltså. Men samtidigt i HV, man måste hjälpa andra powerplay. Du är en man mer på banan, då måste du kunna vara en man mer i varje situation också. Ledin är avblåst för offside. Titta, här ser vi 3-3 målet som vi pratade om innan. Hur Emmal går in framför mål och Loma går in och bufflar lite, men han tar inte bort killen. Antingen får du skicka bort honom eller så försvinner du därifrån själv så att liv kan se någonting. Och så är du beredd att bara haka upp hans klubba när pucken kommer, om den skulle komma ut efter isen. Men just nu står han bara i vägen för liv där. Elitseriens bästa poängmässige back i grundserien med 35 poäng. Står på 2+2 i slutspelet. Det är i och för sig ett okej facit för en back. Kvartsfinalmål har han gjort på semifinalmål också, men han är lite stabbig i åkningen. Det tycks inte riktigt stämma för honom. Nej, han funderar lite för mycket och allting. Han har ju märkt
Han märker att det stämmer inte för honom och då börjar han fundera lite och så går det lite långsammare allting och då blir det ännu värre. Klart att den där 2+2 kunde vara mycket bättre för Mikko Luoma. Linköping är fullt manslag på isen. Och HV71 skapade faktiskt ingenting och nu är det rörigt i ett byte för HV dessutom. Håkansson, Lance Ward. Mårtensson är framför buren. Weinhander vill ha pucken. Vi kallar Gunnarsson istället. Oj, vad hårt han sköt. Bialla. Och så blir det åt andra hållet möjligt för Johan Lindström. Men då är Kalle Gunnarsson alldeles ställdes närvarande. Lance Ward. Ja, det är återigen Loma som funderar där. De får den där chansen Linköping. Det är synd att hacka på en spelare och det ska man inte göra egentligen. Men han börjar fundera. Sen lägger han pucken över mot avbytarbåset när tre spelare håller på och byter, va? Vad var det du trodde att det var för någonting med Mellich här, sa du tidigare, i samband med Perledin? Nej, det såg ut som det var någonting på runt knät. Jag kan berätta att precis meddelas oss att, eller meddelas mig, att Mellich har en befarad knäskada. Och spelar inte mer idag i alla fall. Det är osäkert om fortsättningen, sägs det oss. Titta på HV71 här. Johan Davidsson, tvåmålsskytt idag. Så nära är han med tre. Pass i Poistor. För Martin Törnberg mot Fransson. Törnberg står emot. Fick hjälp av Sarja. Davidsson. Han har varit riktigt bra i den här matchen som är efterlyst av Petter Rönnqvist på förhand också. Fransson mot Törnberg. Davidsson. Ja, där var det en felpassning som Weinhandel vänder spel på. Åkerman. Åkerlinen. Jukka Voltilainen kommer på den här åkningen för HV71. David Fredriksson till Linköping. Linköping har inte den med pucken. Zachrisson är avklädd densamma. Tim Eriksson jagar David Petrasek. Som använder handsken och petar loss pucken och det är tillåtet med handpassningar i egen zon. Så länge pucken tas emot i egen zon ska jag säga. Andreas Falk. Bortplockad utav Kim Ståhl. 6 minuter kvar. Och Jonas Jindland petar pucken till den isen. Och Linköping ställer till det för sig i sån där situation och gör en, som vi kan tycka, så onödig icing. Här är Davidsson nära. Det är inte många millimeter utanför den här. Riktigt nära ett tredje finalmål. Ja, det jobbiga är ju att du får inte byta när du slår icing heller. Så att det är ju därför de blir väldigt, väldigt onödiga i det här läget. De är lite trötta, de här killarna som varit inne ett tag också. Per Levin. 8 utvisningsminuter i den här matchen. Jörn Melin, vad nära den där då. I alla fall från den linken vi har. Precis nu, utanför. Nu gäller det frågan om han är vaken och Loma. Snabbt upp för att det är lite för sent. Du vet att de söker byte i första sekunden de kan här Linköping. Och när du får den chansen måste du vända spelet direkt upp till bort på blå igen. Eftersom de inte fick byta med anledning av icing. Nu är de djupt i egen zon igen, Kalle. Precis det du har pratat om tidigare, att du helst inte skulle vilja se HV. Erdina. Kalle Gunnarsson. Touch på den där pucken, den träffade någon. Ingen icing, Niklas Persson mot Lance Wall. Persson är klar för det. Ja, nu är det lurigt. Persson är oerhört upp till det här och hålla i pucken. Wall kommer för långt efter. Kalle Gunnarsson sköt hårt nyss och han skjuter nästan lika hårt igen fast det inte var slagskott den här gången. Lindström. Bra mot Andreas Jämtin. Kommer han före Kalle Gunnarsson? Och så markerar spelarna sina respektive positioner. 4 minuter och 47 sekunder Kalle kvar av den tredje perioden och det är 3-3. Det är kul det med Jessica. Mot Ward vill han inte vara så tuff som han är mot de andra. Okej då, du kan få bromsa lite på våran målvakt. Dom efter person. NHL-säsongen har ju Lance Ward. De har båda varit i Florida förresten. Nu är Rising igen. Och läget är ju att
HV antingen ska bryta tillbaka och reducera till 2-1 i matcher, eller att Linköping ska skaffa sig en sanslös god förutsättning för ett SM-guld. Ja, det är ju en helt otroligt viktig match. Alltså det är ju jätteglapp mellan 0-3 eller 1-2. Eller 3-0 eller 2-1, hur du vill kalla det. Ja, det gör ju att de här avslutande 4,5 minuterna vid 3-3-läge blir heta. Fransson lätt fasthållen och Fredriksson så åker han ut. David Fredriksson kommer att visas ut för den fasthållningen i tröjan på Johan Fransson efter 15.44. Och den utvisningen, David Fredriksson, den är tung för ditt lag att ta. Riktigt, riktigt tung för den 23-årige HC Dalen fostrade. Men Kenta Johanssons uppfattning om utvisningen, den tycks uppenbar. Där står varenda HV-supporter upp nu, tror jag, och skriker skitutvisning. Men där höll han i tröjan. Ja, det är inte mycket att säga. Ska de ta för sånt så är det okej att ta det. Inga problem. Så länge de låter tacklingar gå så kan de ta det hur länge de vill, hur mycket de vill. David Fredriksson sitter 2 minuter för den förseelsen. Det var en fasthållning av motståndarens utrustning. Så enkelt kan det ibland vara. Och Linköping gjorde mål i sitt senaste nummer av överläggen. Målskytten just han som hade pucken nyss, 44, Jonas Jula. 4 minuter kvar av den tredje perioden. Niklas Persson. Offside på Johan Fransson. Det blir ju ofta så när spelaren som ska ta pucken in i zon dribblar nära blå linjen. Tappar fart. Det är helt klart jättetydligt vad man försöker göra här i Linköping. Man har Enval och Blomdahl inne på isen framför allt, och som två stora starka killar som förmodligen ska vara framför mål och skymma och täcka och styra och ha sig och jobba. Två backar på blå linjen som är duktiga att skjuta, Junland och Johan Fransson. Så att svårare än så är det inte just nu för dem. Upp med pucken till blå linjen, in med den på mål. Johan Åkerman är för tillfället vid sidan. Johan Davidsson spelar förstås. Han tekar ju där mot Niklas Persson som försöker se på en fräckis. Avgörande moment av den här tredje SM-finalen. Linköpings numerära överläge. Johan Fransson först på sin egen inslagna puck. Och där slår Blomdahl. Pass att han får tillbaka pucken, men Davidsson ser till att hålla bort den igen. Han fick ont, Johan Davidsson, i den där situationen. Men Blomdahl högg efter honom. Oj! Björn Melin skjuter, men han åker han ut. Han åker ut, 5-3. Björn Melin åker ut i den utav de, det här helt avgörande situationen i matchen. Johan Fransson inblandad igen i Linköping. Björn Melin åker på honom, får friläget, skjuter i stolpen. Men domaren, han tänker Winneborg där. Han tänker, och så kommer armen och Melin sitter. Och vi ska spela 5-3, 1-8 för Linköping. Det kan vara hela, jag säger, kan vara hela SM-finalserien. Kan vara, absolut. Här har ni situationen. Ser här, ja. Det är ju inte mycket att snacka om. Det är ju en arm runt där som drar ner Fransson. Det är klart, det krävs inte mycket heller, för han har ett inneskär på skridskån och ligger ganska långt ner, Johan Fransson, i det läget redan. Men det är så lite som krävs, så det måste han tänka på, Melin. Och framförallt det andra utvisningen i anfallszon skapar ett 5-3-läge. Och ett 5-3-läge i 1-0-8. Och så får du chansen istället till Davidsson. I spel 3-5. I spel 3-5. Johan Davidsson redan 2-målsskytt för HV i matchen. Det här är en SM-finalmatch att minnas en stund. Kim Ståhl, 5-3-spelet för Linköping har ni här. Daniel Fernholm, här är Tony Mårtensson. Fernholm igen. Weinhandel står skottberedd ute till vänster. Mårtensson, 2 LHC-spelare på kassen. Fernholm, returen. I livsklockanska. 38 sekunder kvar i numerärt överlägesspel 5-3 för Linköping. Sån numerärt underläge. 2 man kort hitta. Bra avslutning. Ja, mycket bra. Så nära var det. Nästan, jag har varit ganska gift med plockhandsken idag. Så att
däremot sett ganska så skärrad ut på trumman. 38 sekunder kvar alltså i spel 5 och 3, Linköping. Mattias Weinhandel. Här är Daniel Fernholm. Och så Mortensson med försöket att nå Kim Ståhl. Och så kommer en kastad klubba emellan nu, en bortslagen i vägen liggandes klubba stöter ut 70 minuter zonen. Spelet går vidare, Fernholm till Tommy Mortensson. Det är bara 10 sekunder kvar i 5 och 3, spelet för Linköping, de skapar ju ingenting. Weinhandel. Fernholm. 5 sekunder kvar i 5 och 3 spelet. Mårtensson till Fernholm. Där kommer avslutet. Liv har räddat första, men vad händer med andra? Det stöts och stöts och stöts. Men Winnerborg har blåst av. Och titta, 1-0-8, 5-3 för Linköping. Det spelet är en bra spelscen. Åkerman där och skickar ut den där klubban och bryter den passningen. Kolla här när Liv håller emot här. Han räddar första. Han har koll och håller undan och det hackas. Och där kommer Winnerborg in och åker med. Då var det slut. Men den där klubban som Åkerman stötte upp, som pucken sen studsade på, gjorde att Linköpings anfallsspel försvann. Men det var ingen vidare liv i 5 och 3. Nej, det kan vara så också. Det är inte många som vågar kanske ta avslut och letar efter det öppna läget heller. Jag hade hellre sett att man försöker få pucken till Weinhandel där, för han är en kille som han är sådär lagom egotrippad. Det är målgörare, va? Han vill göra mål i alla lägen. Försök få pucken till honom. HV71 har tekat bäst som ni ser och gör det den gången också. Titta nu där på uppgiften. 45 sekunder kvar i 5 och 4 för Linköping. 2 minuter kvar av den tredje perioden. Johan Davidsson. Det här får bli ett läge faktiskt utav Autoline nu där. Håkansson. Och efter att ha missat 5 och 3 och 8 så har Linköping slutat spela. Nu åker Fernholm ut för en tripping. Och då kommer HV få sluta matchen en man mer. Petrasek. Han har tagit ut sin målvakt förstås, HV71. Och spelar i det här läget 5-5 och kommer om bara några enstaka sekunder få spela 6-5. Och HV får chansen en man ner mot slutet av matchen. Utvisningsfyllt mot slutet och en del korkade beslut av spelare. Ja, men samtidigt mycket bra jobbat av Johan Davidsson i det här läget. Han tvingar fram det här utvisningen, han rör på benen. Och åker förbi Fernholm som är tvungen att dra ner honom i stort sett med en tripping där. Eller tvungen, men det blir följden av att Johan jobbar så väldigt, väldigt hårt. Daniel Fernholm åker ut 2 minuter för tripping. 18.51 och då får vi spela 1-0-9 i slutet på matchen. 5-4 för HV71. Och gör de inte mål här så får de 51 sekunder ytterligare på sig i inledningen av förlängningsspelet. I händelse av förlängning, sudden death, så är det förresten andra gången i det här hockeyslutspelet på 36:e matchen vi får en förlängning överhuvudtaget. Då ska vi ha omspolning också, ordinarie 18 minuters paus. Och förstås en hel del innehåll och samtal från studion under ledning av Tommy Åström där nere. HV71 har dock chansen nu. Petrasek och Johan Åkerman. Första formationen förstås. Här är David Petrasek. Stanje. Ja, ja, mycket frisikt. Precis vad jag skulle säga också. Det har varit lite skillnaden med backskotten i Linköping och backskotten i HV. Att HV-spelarna är framför, men lite vid sidan av. Linköping-spelarna är precis framför Liv många gånger. Davidsson, Ståhl eller Gunnarsson är frågan när det gäller bästa spelare i matchen. Ni kan vinna biljetter till NHL. Premiären i Stockholm. Precis. Joakim Eriksson mot Johan Davidsson. Eriksson. Vann den tekningen. Niklas Persson. Ser den absolut tomma ytan mitt emellan Årets backen. 45 sekunder kvar. Johan Davidsson. Och så Åkerman. Och så Johan Davidsson igen. Han försökte på egen hand den gången. Voutilainen. Fortfarande Voutilainen. Inte riktigt kontroll i den situationen. Vinner tillbaka pucken en aning turligt. Halvminuten kvar av den tredje perioden. HV71 för matchens avgörande. Jukka Voutilainen. Johan Åkerman. Tillbaks mot Voutilainen. Och här kommer avslutet. Och Johan Fransson stöter undan pucken. Och inte heller HV71 lyckas i slutet av matchen. Med en man mer. Skapa någonting. Åkerman.
Då är Majeski först ner i egen kortsarg. Vi får förlängning i SM-final 3 mellan Linköping och HV71. 2-1 för Linköping i första slutperioden. HV vände till 3-2. Men innan perioden var slut så har den här killen Jonas Ljungland kvitterat till 3-3. Det enda målet i matchen som gör sig numerärt överläge. Inlyft bakom en skymd Stefan Liv. Vi väntar på förlängning nummer 2 i slutspelet 0-8 i den 36:e matchen. Ja visst, så är det. 52 sekunder ska det inledas i numerärt överläge för HV71. Så chansen har de ju garanterat. Ja, absolut. Jag skulle vilja säga att det är HV-chans. Inte just det här powerplayet, men den här matchen. Det menar att få reducera serien till 2-1 i matchen? Det känns väl lite så att åka hem med 0-3 känns oerhört tungt mot ett Linköping som vars starka sida egentligen är försvarsspel. Så att, nej. Utnyttjar det med bäst på powerplay och vinner den här matchen HV71 för att ha en chans att ta ett SM-guld. 6-4 här i Linköping i måndags. Returen i förrgår i Linköping. I Jönköping, förlåt. Vanns av gästerna med 2-1. Därför har LHC 2-0 i matcher inför den här uppgörelsen. Match 3, bäst av 7. Och det är klart att det är en vidunderlig skillnad mellan 3-0 till ena laget respektive 2-1 i en finalserie. Marcus Winneborg åker kring. Det är lite allmänhetens åkning och det är för att kolla att isen är spelbar, att det inte är för mycket vatten på det. Precis. Men det är ju inte bara det att de ligger under med, eller det blir 1-2 i matcher, utan man åker ju hem och spelar då, sett med Jönköpings ögon sett, 2 matcher. Så att det är en jätteskillnad alltså. Match 4 och 5 kommer måndag och onsdag i sånt fall i Jönköping. 8500 åskådare i Cloetta Center. Vi startar förlängningsspelet i SM-final 3 med att Johan Davidsson möter Niklas Persson i teckningen. 52 sekunder kvar i numerärt överläge för HV71 innan Daniel Fernholm är tillbaka på isen. Oj! Majeski med ett avstånd, med ett avslut från 36 meter. Davidsson. Och till Agnes går och väntar vid blålinjen. Davidsson istället här för David Pettersson. Via Martin Törnberg, Fransson emellan. Då är Voltilangen där och vinner pucken. Johan Davidsson, 2-0 i den här finalmatchen. Majeski före, Åkerman står upp. Men han är sen på den pucken och det kan bli en kontring med Fredrik Enball i huvudrollen. Han har problem med kontroll på den här pucken. Och Törnberg spelar undan pucken. Det är riktigt bra gjort av Törnberg. Han slår på pucken. Det är inget snack om den saken. Voltilangen är fortsatt med rätt överläge för HV71 och Stanja har kontroll på den här pucken. Tio sekunder kvar i parken. Nu gäller att man är vaken här, att man inte blir för övermodig. Eller har koll på det här fan om kommer in. På, från utvisningsbåset och har raka spåret in på liv om det kan vara, bli så. Edina vinner klockrent för Pasi Puisto det här, Mikko Luoma. Och det är mål! HV71 avgör Mikko Luoma som är så ifrågasatt i matchen i det numerära överläget. Och HV leder i SM-finalserien 2008. De leder inte serien, men de lever i densamma. Reducerar serien till 2-1 efter att ha vunnit i förlängningsspelet efter 47 sekunder. Ja, Mikko Luoma, av alla människor. Av alla människor som jag har kritiserat och varit så hård emot. Men det är bra, enkelt sammansmål som 3-3-målet för Linköping. Slänger in en mål, folk som är framför skymmer och det kanske är en sten som lättar från hans axlar eller vad man ska säga, Luoma som har förmodligen läst tidningar och hört vad alla har sagt om honom de här finalmatcherna. Säkert behövde han detta för att lätta den här tyngden. Pasi Puistola svarar för passningen liksom Jan Erdina som vinner teckning. Klockren vunnen teckning av en av elitseriens främsta. Bra gjort. Och det är, men jag tror faktiskt pucken tar på någon fram på vägen också. Det är inte helt omöjligt att den styr på någon, men spelar roll. Ska jag säga här. Vi skulle träffa Mikko Luoma. Björn Olden finns ju som vanligt nere på isen. Just det, och alltså inte med målskytten utan Mikko, det var ett skott som styrdes där va? Jo, absolut. Det var Janne var på mål och sen jag bara försökte att kasta in och jag såg honom att ta och gå in så det är fint. Hur upplevde du den här matchen? Ja, det är roligt. Nu är vår fördel igen så det är stort vinst nu. Vad betyder den här mentalt att åka hem nu med en seger?
oerhört mycket liksom. Det första finnen är alltid, alltid viktigt, så det är oerhört mycket. I Linköping, du spelade med dem i fjol. Hur tror du de påverkas av att få en sån här förlust på hemmaplan när det är så mycket på spel? Absolut, absolut. Nej, vi är med på matchen, matchserie. Så. Vad har gjort att det tog klivet upp idag? Idag kändes ni betydligt mer med i matchen än vad ni gjort tidigare. Jo, vi kommer att kämpa hårt och det är underbar säsong. Tack så mycket och stort grattis. Matchvinnaren alltså, vi ska jaga såklart Jan Erdina också.